Jag tror att man ska göra det första målet väldigt fort. Ungefär så där 10 minuter in i matchen. Måste gå fort från defense till offensiv så att säga. Pang, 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 pang. Skottmål. Måste sätta mål i här, i skalle. Annars vinner man inte. Våga dribbla, våga satsa. Inte vara så fega. När du har bollen här, du har en spelare här 100% alltså. Eller där. Just nu serverar vi McBengt i vårt EM-mål. Välkommen.